inte ta din röst ifrån dig. Men vi kan rätta och göra rösten mer än du. Jag vänder andra kinden till, bara att glömma bort det första slaget. Men för det är slaget hårt, ingenting man blundar åt. Alla människor som andra, vad tänker du på när du blundar? Vad tar jag för saker för givet? Vad väntar jag mig utav livet? Väntar alltid för att veta vad det lutar åt. Kontroll genom eftertanke. Blodet rinner mellan mina fingrar. Sluta minnas för att hinna glömma innan. Vill lära släppa taget för att kunna komma nära. I stunden är vi barn. Det vi lämnar kommer tillbaka. Obehagligt rak, ser saker som ta dig samman, lyssna på någon annan ibland. Det kan vara intressant, så säger du. Dina krav, dina maniska tag, dina löften om förändringen. Länge sedan man hörde något från den på ett tag. Förändringen försvann. Långt inne